Den här lektionen tänkte jag kalla för att göra en stämma. Och då måste vi ha en melodi. Och då har jag bestämt helt enkelt att vi ska ha den här melodin. Säkert, vad var det där för någonting? Ja, och det undrar nästan jag också, för att det här är en hittepåvals. Hittepåvals från Säter, som jag hittade på igår. Och det är alltså ingen riktig låt, utan jag har hittat på den med flit. Och den innehåller tre ackord. Det är D, det är G, det är A och D. Och så börjar jag. D, G, A, D. D, G, A, D. D, G, A, D. D, G, A, D. Hela. David, Gustav, Adam, David. David, Gustav, Adam, David. Det är alltså ackordsföljden i den här lilla hittepåvalsen. Och då måste du lära dig melodin först. Sen ska vi göra en andra stämma till den här melodin. Jag tar melodin och säger ackorden. David. Gustav. David.
enkel melodi. Du får stänga av mig och öva på melodin, för det är bra att kunna melodin när man ska göra en andra stämma. För att förstå vad man gör. Så att nu har du övat och nu ska vi göra en andra stämma. Vi börjar med ett David-akkord. Nej, vi måste ju titta lite grann då. Vad har vi för toner att jobba med? Vi har alltså D-dur-skalan. D, E, fis, D, A, B, sis, D, E, fis, D, A, B, A, D, fis, E, B, sis, D, A, B, fis, E, B, sis, B, A, B, A, B, sis, D. Så kan man öva på alla toner i D-dur-skalan, så här. Och sen var det ju det här med ackord. D-dur-ackordet innehåller alltså D, fis, A. Och det är alltså varannan ton i skalan. D, inte E men fis, inte G men A. Inte B och sis men D, inte E men fis, inte G men A. Sen kommer vi inte längre och då får man gå baklänges. A, inte G men fis, inte E men D. Inte C, så B, men A. Inte G, men fis. Inte E, men D. Inte C, så B, men A. Och då får man ett mönster man kan öva. D-dur-akkordet på fiol i första läget. Det blir alltså så här. Sis, inte D men E, inte fis och G men A, inte B men sis, inte D men E, inte fis och G men A. Det här kräver ju lite övning. G-dur-ackordet. Och A-dur-ackordet. Det låter lite konstigt för gehöret, men det är ju den begränsning vi har på fiolen. Okej, men då har vi skala och ackord. Då kan vi börja titta på melodin. Vad gjorde melodin? Jo, den gjorde D-fis, A, A-fis, D. Den startade alltså på ett D och gjorde ett D-dur-ackord. Då ska stämman börja på den närmaste D-dur-ackordstonen som är mörkare än melodin.
blir ju då A på G-strängen. Så då startar stämman med att göra alltså A, D, fis, fis, A, nej, A, D, fis, fis, D, A. Då passar det ihop med melodins rörelse. Och sen kommer ackordsbytet där. Och då gör melodin G, B. Och då kan man i stämman ta B, G. Alltså istället för G så tar man B. Och istället för B så tar man G. Och så där håller man på ända tills man är klar. Nu tar jag mitt förslag till andra stämma på den här. Och då börjar melodin på ett D. Och då tycker jag nog att stämman ska börja på ett A. Eftersom de två tonerna ingår i D-dur-ackordet. Då blir det så här. 1, 2, 3. Alltså D-dur-ackord som ligger under melodin. Så bra ihop med i D-dur-ackordet som kommer. Va? Det kommer ju A-dur till D. Då gör jag A-dur till D. Fast det finns då. E-A-sis. Så första reprisen, andra stämma till första reprisen blir då så här. 1, 2, 3. Precis som man tänker ackord varannan ton så borde stämman börja på ett fis. Alltså om melodin börjar på ett A så börjar stämman på ett fis. Så andra reprisen, andra stämma blir alltså så här. Melodin är och stämman är.
så är melodin. Och då är stämman. Och så upprepas det. Och sen tar jag samma slut som jag hade i första reprisen. För melodin har ju samma slut i båda reprisna. Så här va. Det är ett A-dur-ackord. Till D. A-dur-ackord. Till ett D-dur-ackord. Alltså tonen fis ingår i D-dur-ackordet. Sådär. Då tror jag vi har en stämma. Jag spelar stämman en gång. Och sen ska jag spela melodin och stämman. Och då har du möjlighet att spela. När jag spelar melodin då spelar du stämma. Och när jag spelar stämma då spelar du melodin. Eller kanske tvärtom. Vi får se vad vi hittar på. Men stämman till den här låten blir ju då. Jag måste räkna in. 1, 2, 3. Så man brukar göra. Man ligger med melodin och så när det börjar om från början då går man över till andra stämman. Det är väldigt vanligt att man gör så. Okej, då spelar jag stämma först och melodi. Sen är man klar med det. Alla. Är du med? 1, 2, 3. Thank you.
hoppas att det gick bra för dig. Ja, det här kanske blir lite svamligt, men det här med stämmor är ju en hel vetenskap. Men någonstans måste man ju börja med en enkel melodi i dur. Det är dumt att börja med orsamoll eller sådär, så här konstiga. Det finns ju låtar som är jättebra, men alltså där finns det ingen som helst teori om hur man ska spela stämmor, utan då är det bara gehörs. Här kan man alltså lite grann gå på kunskap, komma en bit på väg på det viset. Men det här med att spela stämmor är ju en kombination av allt man kan och allt man hör. Och att våga chansa lite grann i stunden. Ibland blir det bra, ibland blir det katastrof. Men då får man väl... Ja. Får man sätta... Om man har tillgång till ett ackordsinstrument så är det ju en fördel. Om man kan klinka lite piano eller gitarr, så kan man, då kan man få liksom, ja, de ackorderna vill jag ha i den här låten. Och så får man anpassa stämman efter det. Men okej, en introduktion till det här med att spela stämmor. Du får stänga av och backa och greja, men jag tror att jag har spelat in så att du har någonting att öva mot. Liksom. För det måste man. Åh, du kan göra så här. När du kan melodin, spela in den och så spelar du med dig själv som övning. Det är jättebra. Jag tar melodin en gång bara för den skull. Så mycket som möjligt, så får du en vänsterhandsövning på köpet. 1, 2, 3. Vi säger tack för idag. Det blir inget bättre än så här.